Vad heter ni då? Nicole. Jennifer. Ni spelar för? Vallentuna. Hur länge har ni spelat volleyboll då? Fyra, tre år. Hur började ni spela med volleyboll? En kompis och en skolkastning. Okej. Min pappa var intresserad så jag följde det. Jaha, okej. Om ni vill säga en sak som ni är bäst på när det gäller volleyboll, vad är det för något? Smisha. Ja. Vad är det bästa med vårt resultat sen? Studsen. Ska ni på diskot ikväll? Ja. Träffa några snygga killar kanske? Tack så mycket. Lycka till.